Hej hej, hallå! Här sitter jag vid Garphyttedammen och då är jag på Bergslagsledens etapp 4. Det betyder att jag tagit mig tillbaka till Storå och gått ut hit för en första natt när jag ska ta den sista lilla biten som vi har kvar på andra genomvandringen av den här leden. Så att om vi kommer till Onnaboda igen nu, då har vi gått hela leden för andra gången. Det är slutet på september och det har varit somrigt ända fram till nu. Men nu väntar 0-gradigt i natt och det är nog ärligt talat inte så många grader nu heller. Så att vi hoppas på att det ska finnas ved och verktyg. Det fanns ingen yxa här men det går bra ändå. Så att vi inte ska frysa, annars blir det nog många sovtimmar. God morgon. Det var en riktigt kall natt och det är fortfarande kallt men en fin dag. Vi får sätta igång och gå och hoppas att vi värmer upp. Jag går här och undrar varför jag fortfarande tycker att det är kallt när jag ändå har gått i en god stund nu. Men väderappen säger att det är 1 plusgrad. Så det är väl därför. Oj, titta vilken frisyr. Så ja. Nattfrosten tinar så smått. Mitt i skogen är vi. Så om det här möjligen är en installation så undrar man lika fullt hur den har kommit hit. Med skorna där. Nu har det blivit en strålande fin höstdag av det hela. Vi går igenom Uskaboda och ser sjön Usken framför oss. Efter drygt halva dagens etapp har vi kommit till Uskavi. Och här är faktiskt restaurangen öppen om man vill äta riktig mat. Här är det fina tillgänglighetsanpassade vindskyddet vid Södra Brunnsjön. Ganska nytt. Och då gissar jag att rampen leder till någon form av parkering eller något. Hoppas också att platsen marknadsförs i de funktionsvarierades organisationer så att det verkligen används. Att man kommer ut även om man har svårt att röra sig. Det blåste satans kallt nere vid Brunnsjön. Och nu när jag kommer upp i skogen så värmer solen gott igen. Ett par riktigt fina kilometer här på väg framåt Stora Gålsjön. Här söta lilla abborrtjärn. Så där, dagen slutar här vid Stora Gålsjön. Det är en väldigt fin plats det här med. Tyvärr saknas yxa och såg. Så vi får se om det blir någon brasa på stockarna. Vi har ju en egen såg så vi klarar den biten. Det har varit ganska kallt hela dagen idag. Men nu är det i alla fall vindstilla här. Så att just nu känns det rätt skönt ändå. Utan yxa och med egen såg så fick vi till en brasa ändå. Men det är ju trist att verktygen försvinner. Så här års vill man ju verkligen ha en värmande eld.
God morgon! Idag börjar vi lite regndrissel. Det kommer nog att förbli gråmulet hela dagen. Vi har planerat för en ganska kort sträcka idag så att vi kommer fram till nästa vindskydd vid Uvberget. Ungefär vid etappslutet kan man gå in i Järleåsens naturreservat. Det gjorde vi förra gången och jag tror att om kanotleden finns kvar så ser man det här bättre från vattnet. Det var inte så märkvärdigt från land. Nattkvarteret idag är vindskyddet vid Uvberget. Eller det ligger ju inte nära Uvberget ens, men den heter Uvberget. Och det är inte en plats vi skulle välja egentligen. En ganska ful skogssluttning. Men det fanns yxa och såg och lite blöt ved. Så vi får en kvällsbrasa idag också. God morgon! Same but slightly different. Det var för kallt i natt, det var fuktigt och vindstilla. Så då var det väl ganska bra att bo i vindskydd. Vi travar vidare på Bergslagsleden. Just nu är det dimma. Men vi tror att det ska kunna bli en fin dag idag. För att få in lite kultur så korsar vi nu Sveriges första normalspåriga järnväg för persontrafik. Mellan Köping vid Mälaren och Hult vid Vänern. Som invigdes 1856. Och den är alltså underhållen i form av en museijärnväg. Den förbaskade 244, vägen alltså. Den har stört oss sedan igår eftermiddag hela natten och vi hör den fortfarande. Annars är det ju väldigt stilla och fint här. Så har vi kommit till Pershyttans tågcafé. Som man kanske kan pricka på en helg under högsäsong. Att det faktiskt är öppet. Vid etappskiftet i Pershyttan så går vi in på STFs signaturled som börjar på etapp 7. Och det är väl en bra start här i Pershyttan. Man kan lära sig mycket om
järnhanteringen i Bergslagen som var världsledande från 1300-talet och genom alla storkrig in till återuppbyggnaden efter andra världskriget. Så att här kan man förkovra sig om man vill, och på sommaren finns det guidade turer både av lockgruvan och av själva byn. Här kan man beskåda en 200 meter lång restaurerad stånggång. Där har vi nått målet för dagen, fina vindskyddet vid Kvarndammen. Det ligger en fin spång över gungflyt ut till Kvarndammen. Nästan som man tänker att det går att bada. Men åtminstone kan man hämta vatten här. Jag tog mig istället ner till den fina badplatsen vid Ramsjön för att få ett ordentligt dopp. Men det är folk på den andra bryggan så det är lite indiskret. Både bra yxa och bra såg. Så att för 4:e kvällen i rad fick vi till en brasa. Gott om ved. God morgon! Snart dags att lämna Kvarndammen. 2 dagar kvar till Onnaboda, där vi är klara. Lika kallt den här natten. Men nu har det mulnat till sig lite. Men vi tror att det ska bli en ganska bra dag idag ändå. På dagens etapp är det mycket som minner om istidens slut för 10 000 år sedan. Och Joldiahavet. Som det här klapperstensfältet som har bildats när vattnet har runnit ner och dragit ner sanden på Närkeslätten. Jag har varit i fält några dagar så det är helt klart värt att gå förbi Mogetorps värdshus. Jag hoppas det framgår hur den här bäcken meandrar här. Hur det rinner åt båda hållen framför oss. Utsikt över Närkeslätten. Nej, det är en rejäl brant ner här, det är det. Men någon utsikt har vi inte sett till. Det stod något om lövsalar i tappbeskrivningen. Men jag trodde kanske löven skulle vara på marken. Men nej då. Så har vi kommit till Vinterhagen och sista natten på den här turen. Vedsågningen är i full gång där borta. Vatten är hämtat i den fina källan en bit härifrån. Och vi väntar oss ytterligare en kall natt, men har vi klarat 4 så klarar vi en till.
God morgon, så här på sista dagen på den här vandringen. Idag gick vi upp före solen eftersom vi ska försöka åka hem i vettig tid från Onnaboda idag. Jag tror att det blir en riktigt fin sista etapp när vi verkligen får närkontakt med Kilsbergen idag. Hitta på det där. Vi börjar dagen med att gå en bit ut med Joldiahavets strandkant, alltså efter senaste istiden. Jag upplevde den här sista natten som lite varmare än de andra. Men det är rejält med frost ute idag också. Så varmt kan det ju inte ha varit. En sån härlig morgon för ett besök på Rusakulan. Hela Närkeslätten ligger för våra fötter. Här i norra Trolldalen, en av de isälvsrännor som går tvärs för Kastningsbranten, har granbarkborren haft mums. Men annars är här väldigt stilla och fint. Så har vi tagit oss till Blankhult. Går in på etapp 9 till Onnaboda. Det blir vår allra sista. Det ligger ett till synes skinande nytt vindskydd på en höjd strax efter Blankhult. Om det här är källan i Tomasboda så hävdar jag att den inte fungerar. För det är ett par 3 meter ner till vattnet, om det ens finns något. Och det finns ingenting att ta med. Nej, men nu klättrar vi inte på ett berg till. Men vi står ändå på 280 meter. Här vid Tomasbodas vindskydd. Vilken ljuvlig höstdag vi har idag. Det är inte så många grader enligt prognosen, men solen värmer ju. Så här hade vi kunnat stanna om det inte hade varit hemresedag idag. För en lång paus i solen. Så var vi framme vid Jöljan och dess fina vindskydd. Som ligger tillräckligt nära Onnaboda för att dra en hel del folk. Och här i sjön Jöljan inträffade en katastrof 1951. Efter en snörik vinter och sen vår. När värmen kom så blev det en väldigt rask snösmältning. Dammen runt sjön brast och sänkte ytan med 3 meter. När vi har kommit till Onnaboda så är den här vandringen slut. Vi ska se om vi kan få duscha någonstans och sen så återkommer jag med lite sammanfattning. Alldeles nyduschade och fräscha får vi börjare på Onnaboda. Men det är lite fel i min planering så nu får vi ut och gå igen. Det går nämligen inga bussar härifrån idag. Så, jag hann ju komma ända hem innan jag gör den här sammanfattningen. Örebrotrafikens app visar bussar på lördagar när man frågar efter torsdag. Så att det fanns ju inga
Men vi fick gå 45 minuter nedförsbacke på en lite trafikerad väg till Garphyttan, så det gick bra ändå. Vi har som sagt gått klart leden nu för andra gången. Vi har gjort det på ett lite skojigare sätt nu när vi har kombinerat med andra leder. Vi började i juni 2023 med att gå Västra Vätterleden från Undernäs till Stenkällegården. Och sen fortsatte vi Bergslagsleden upp till Laxå. Vi fortsatte i september 2023. Då gick vi på Bruksleden från Skinnskatteberg till Malingsbo. Och därifrån Malingsbo-Kloten rundan till Kloten. När vi var inne på Bergslagsleden igen så tog vi oss till Kopparberg. I juni i år 2024 gick vi från Laxå till Onnaboda. I augusti hann vi med hela postleden från Hällefors till Kopparberg. Och sen gick vi vidare på Bergslagsleden nästan fram till Garphyttedammen med ett utsteg till Storå. Och nu den här turen då från Storå och Garphyttedammen och tillbaka till Onnaboda. Jag gillar fortfarande Bergslagsleden skarpt. Den är välhållen, välfungerande och den har inga riktiga lågvattenmärken. Framförallt är det väldigt lite väg. Sen kan man kanske säga att höjdpunkterna också är få. I alla fall om man pratar natur. Det finns ju gruvhistoria överallt såklart. Men jag tycker fortfarande den är väl värd att gå. Fina vindskydd, jag älskar ju vindskydden. Och vi tackar ledhållarna så hemskt mycket för att vi har tillgång till denna fina led. Det var allt för den här gången. Ha det bra. Hej då!